och hjärtligt välkomna till XYZ skolan på webben. Du hittar fler lektioner på vår hemsida www.matematikxyz.com. Den här lektionen heter 5.4, tabeller och diagram. Statistiska undersökningar kan redovisas i olika slags diagram och några vanliga diagram är stolpdiagram, stapeldiagram, linjediagram och cirkeldiagram. Längst till vänster ser du ett stolpdiagram. Och I ett stolpdiagram så är det oftast numeriska värden både på x-axeln och på y-axeln. Nästa diagram som du ser är ett stapeldiagram. Och där ser du att det inte är några numeriska värden på x-axeln. I det här fallet så är det bilmärken. Nästa diagram du ser är ett så kallat linjediagram. Och i ett linjediagram så ser man hur någonting förändras över tid. Och här ser du på x-axeln att det är år. Och sen till sist, längst till höger har du ett cirkeldiagram. Och I ett cirkeldiagram så ser du hur andelar fördelar sig. Här ser du att andelen koppar i det här ämnet var 50 Under en lektion i historia fick eleverna i 8B se en film om andra världskriget. De betygsatte filmen i skala 1 till 5, där 5 var högsta betyg. Och tittar man på den andra kolumnen så ser du att det står frekvens där. Då ser du att det var en person som gav betyget 1, 3 personer som gav betyget 2, 5 personer som gav betyget 3, 8 personer gav betyget 4 och 3 personer gav betyget 5. Om du då lägger ihop alla de här personerna så får du det till 20 och då skriver man det längst under här. 1 är lika med 20. Och det är då alltså alla i klassen. Ska man sedan räkna ut den relativa frekvensen? Ja, då behöver man ta hur många det var som gav betyget och sedan dela med hur många det gick i klassen. Och det var i 20 personer. 1 dividerat med 20, det är lika med 5 procent. Sen var det 3 personer som gav betyget 2. 3 av 20. Det är lika med 15 procent. Och sen var det 5 av 20 som gav betyget 3 vilket är lika med 25 procent. Och sen har vi 8 av 20 som gav betyget 4, vilket är lika med 40 procent. Och sen till sist hade vi 3 av 20 som gav betyget 5, full bort, och det var 15 procent. När du sedan adderar ihop alla procenttal här så ska ju helheten då, det vill säga hela klassen, vara lika med 100 procent. Och får du inte 100 procent när du adderar ihop här så vet du att du har gjort någonting fel. För att beskriva ett statistiskt material så använder vi så kallade lägesmått. Och de tre vanligaste lägesmåtten är medelvärde, median och typvärde. Och vi ska börja titta på medelvärde. Om vi ska räkna ut medelvärdet av de här 20 elevernas betyg på den här filmen så måste vi då räkna ut det totala antalet poäng och sedan dela med totala antalet elever. Det var alltså en elev som gav 1 poäng. Det kommer alltså bli 1 gånger 1 poäng. Sen var det 3 elever som gav 2 poäng, det vill säga 3 gånger 2 poäng sammanlagt. Och sen får vi addera 5 elever som gav betyget 3. Och sen får vi addera 8 som gav betyget 4. Och sen till sist får vi addera 3 som gav betyget 5. Och sen ska vi då dividera med det totala antalet elever som var 20. I täljaren kommer vi få 69 och i nämnaren är det 20. Och 69 dividerat med 20 är lika med 3,45. Så att medelbetyget eller medelvärdet är alltså 3,45. Nu ska vi titta på medianen. Och medianen är det värdet som står i mitten när man har skrivit upp alla värden i storleksordning. Och tittar vi i tabellen här så ser vi att det var en etta. Den har vi här. Sen var det tre stycken tvåor och de har vi här. Sen hade vi fem stycken treor. De har vi här. Sen har vi åtta stycken fyror och de har vi här. Och sen hade vi tre stycken femmor och de står då sist. Nu står alla här på en lång rad och de står i storleksordning. Och nu ska vi ta reda på vilka det är som är i mitten eller vilket tal det är som är i mitten. Och då visar det sig att det är två stycken tal i mitten. Här har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 stycken tal. Här har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så det är alltså två stycken tal som står i mitten. Och när man då ska beräkna medianen så tar man och adderar de två talen och delar med två. Det vill säga man räknar ut medelvärdet av de där två, vilket ju är 4. Så medianen är alltså 4. Ja, det sista lägesmåttet vi ska titta på är typvärde. Kanske har du hört någon säga ordet typiskt någon gång? Och när någonting är typiskt så är det ju någonting som är vanligt. Så typvärde är alltså det vanligaste värdet i datamängden. Och tittar vi på vår tabell så, så ser vi ju att det var frekvens 8, det vill säga det var åtta stycken som gav betyget 4 på filmen. Alltså är betyg 4 typ Värdet. Nu ska vi titta på något som kallas för spridning. Diagrammen här under visar resultatet av två olika undersökningar. De båda undersökningarna har samma medelvärde och median. Men stolpdiagrammen visar att resultaten är olika. Och ett sätt att beskriva skillnaden är att A har större spridning. Här är A och här är B. Och vad menar man då, då? Jo, ett sätt att åskådliggöra spridningen. Vi ser ju den i diagrammet här eftersom staplarna är mer spridda i A än vad de är i B. Men man kan visa spridning genom ett mått som man brukar kalla för variationsbredd. Och om man ska räkna ut variationsbredden i A så får man då ta det största värdet som är 8. Subtrahera det minsta värdet som är 2 och så får man 6. Och då säger man att variationsbredden är 6. I B så får man då ta det största värdet som är 6. Subtrahera det minsta värdet som är 4. Och då får man 2. Alltså att variationsbredden är 2. Och på det här sättet så ser man då att spridningen är större i A än i B. I tidningar och i annan media så visar man ofta diagram av olika slag. Och det är viktigt att kritiskt granska de här diagrammen eftersom det ibland ger ett felaktigt intryck helt enkelt. Anta till exempel att en tidning vill visa hur försäljningen under några år har ökat från 124 000 till 130 000. För att det ska se ut som att försäljningen ökar väldigt kraftigt så kan de då visa det här diagrammet. Då gäller det att vara lite uppmärksam därför att här har de ju inte visat hela y-axeln. De har ju faktiskt inte börjat på noll. När man gör ett sånt här hopp på y-axeln och inte tar med hela y-axeln så behöver man rita ut en sån här linje för att den som tittar på diagrammet ska förstå att inte hela y-axeln finns med. För att när man gör på det här sättet så ser det ju nämligen ut som att den här kurvan lutar väldigt brant uppåt att försäljningen har ökat jättemycket. Men när man ritar man ut hela y-axeln så kommer den här kurvan inte att luta så brant utan då kanske den kommer att se ut så här istället. Då ska vi avsluta den här filmen med ett exempel och här har jag inte fått plats med hela texten så att jag läser upp den. Under en vecka så antecknade Sofia hur många minuter hon räknade matte hemma. Och det här diagrammet visar hennes resultat. Och I A ska vi ta reda på typvärdet. Det vill säga det värde som är mest typiskt eller vanligast. Och då ser vi att både på tisdagen och på lördagen så räknade hon ingen matte alls, det vill säga 0 minuter. Så det skulle ju kunna vara typvärdet. Men vi ser också att på måndagen så räknade hon 15 minuter och det gjorde hon ju även på söndagen. Så i det här fallet så finns det alltså två typvärden. 0 minuter och 15 minuter. I B ska vi ta reda på variationsbredden. Som mest så räknade hon 35 minuter och så minst 0 minuter. Så det innebär ju alltså att variationsbredden är då 35 minus 0 minuter. Vilket är lika med 35 minuter. Ja, sen har vi kommit till C där vi ska beräkna medelvärdet. Och medelvärdet får vi genom att addera alla tiderna och sen dividera då med antalet dagar som är 7. Först var det 15 minuter, sen på tisdagen var det 0 minuter, sen var det 35 minuter på onsdagen Torsdagen var det 30 minuter, fredagen 10 minuter, lördagen 0 minuter och söndagen 15 minuter. Och sen ska jag dividera med så många värden som jag har och det är 7 stycken värden. Så dividera med 7. Eh, enheten är minuter och räknar jag ut täljaren så får jag att den summan är 100-105 minuter och så får jag dela med 7. Och det här är då lika med 15 minuter. Sen i det ska vi beräkna medianen och medianen, då får vi ställa upp alla värden i storleksordning och sedan medianen det är värdet som står i mitten. Så då gör vi det. Vi har värdet 0 och sen har vi 0 igen. Det var ju två dagar som hon inte räknade någonting. En dag räknade hon 10 minuter. Sen var det två dagar som hon räknade 15. Minuter och så en dag hon räknade 30 och en dag som hon räknade 35 minuter. Och det värde som då står i mitten som är medianen är 15. Så har du Tre värden på ena sidan och tre värden på andra, så medianen alltså 15 minuter. Och då kan vi skriva ett svar. A, 0 minuter och 15 minuter. B, 35 minuter. C, 15 minuter och D, 15 minuter. Och Det var allt för den här gången, men kika gärna in på vår hemsida www.matematikxyz.com. Där finns det filmer till alla avsnitt i XYZ. Okej, okay, hej då!